Hej och välkommen till en ny YouTube-video och idag så ser ni att jag är lite julinspirerad för vi ska göra en julinspirerad video för snart är det jul! Men ni ska få vara med på det är när jag slår in lite julklappar här så att där vi ska börja med en paket till mamma som är från Gams där jag har köpt lite handdukar till henne för hon klagar alltid på att Fredrik, du sminkar ner mina handdukar. Fredrik, det är svart överallt. Fredrik! Så, när jag läst detta, i år så kör jag typ guld och vitt som tema, som ni kan se på guld och vitt, guld och vitt och guld och vitt. För någonting, det jag tycker är roligt med jul, det slår in julklappar, man sitter här lite mys i sin jultröja, man sitter här med sina dallre saker och bara sitter och njuter, för det tycker jag är det roligaste, alltså man sitter och njuta. Och sen så älskar jag att ta sådana här band och sen drar med saxen så det blir så här. Det är riktigt jag ska göra, jag vet inte riktigt vad det heter, men jag ska göra en. Så kommer första paketet ut som är till mamma som är. Och sen så är det lite så här små klistermärken och lite sådana här rosetter och det här vet inte fan vad det är, men jag tycker det blir fint. Julklapp nummer två är till både mamma och pappa för att mamma faktiskt hon vill inte ha så mycket så materiella grejer som hon gillar med upplevelse, kanske få gå ut och äta, gå ut på bio. Så att jag har skaffat från upplevelse.com, icke sponsrat ifall jag skulle tro det, men fall på upplevelse.com så ska mamma och pappa få gå på restaurang, äta det var två eller tre rätter. Sen ska båda få gå på en valfri biofilm så att de ska få en sån mysig dag någon gång och det gäller ett helt år så att det ska bli ett mysigt dag. Så det är paket nummer två. Det bästa julminnet jag har det är från förra julen. Min bror glömde bort att vi skulle fira julen hos oss. Så att han är elektriker så är det en panik för att han åkte från sig hem till oss. Han har flyttat hemifrån. Så han bor i Eneby, ett område i Norrköping som är cirka 10 minuter bort. Kanske en kvart, cirka en kvart bort hemifrån med bil. Men han glömde bort att också att han tog så här tidningspapper, så här Norrköpings tidningar som typ är som Stressen och typ Aftonbladet och slog in där med tidningspapper och eltejp och det såg ut som små bollar vi fick. Så jag tyckte det var lite kul. Så lite det här gulligt julmiddag från förra året. Om jag ska vara ärlig, när jag var yngre så var det viktigaste här i julen pengarna, man fick julklapparna, att man fick det coolaste, det snedaste, alltså det som var så mest populärt. Alltså jag brydde mig inte så mycket om så här, gemenskap, man bara, vad fan ska jag med det här till? Men sen ju mer tiden gick och så, alltså man har blivit lite äldre, alltså jag fyllde 19 om 2 månader. Då man upptäckte att det fina här i julen, det är inte materiella, det är så här gemenskapen. Man äter, man umgås, man skrattar, så det är inte på sekant, man får lite saker. Men ja, alltså, ju mer tiden har gått, ju äldre har blivit så upptäckt att nej, det är inte det viktigaste. Det viktigaste enligt mig, det är gemenskapen. I år så ska vi fira jul hos mina kusiner. De bor på landet i Fillingarum. Och förhoppningsvis så bor de på landet i ett litet gult hus. Så kommer det vara snö, för jag tror att det är en större chans att det är snö om det är på landet, tror jag. Och så här var julklapp nummer två som var till mamma och pappa som skulle ha en upplevelse med både bio, mysigheter, mat och jag var njuta av familjetid tillsammans. Julklapp nummer tre är parfym till mamma för att jag är ju Kicks-medlem och så när man köper saker så får man ju alltid provutskick. Och då luktade hon på den här parfymen. Och mamma hon äger inte en enda parfym. I got some stuff for my mother! Så
små bitar paketer. Det blev inte så mycket, som sagt ett litet paket. Men om jag ska vara ärlig, vad jag tycker, vet inte hur ni tycker, så tycker jag att små paket är svårare att slå stora paket. Stora paket är såhär, okej, det är lite svårt utan att pappa bara kommer där och bara, och typ så sätter foten typ för att titta pappa och går iväg, och sen sitter man där och bara, men tänk på, men utöver det där, för små paket, de vill inte. Det är lite kul att för en jul, kanske 2-3 år sedan, så vi har oftast en plastgran. Då vi ska ju testa att ha en riktig gran. Och jag vet inte riktigt vad som hände, om den var sned eller om den var dåligt inställd eller vad som hände. Men det är en gran, den bara... Cirka 4 eller 5 gånger. Alltså tänk att jag hör, ni vaknar med stor smäll och bara... Gud, det är inbrott eller vad fan som händer. Ni bara... Det hände inte bara en gång, sen 4 eller 5 gånger med samma gran och samma jul. Så att sen dess har vi inte haft en riktig gran eller vad. Alltså julen, det är så fin och underbar högtid. Ta vara på den ni kan, för så fort ni, alltså ni kommer inte bara veta, BAM, så kommer någon i släkt inte finnas längre, BAM, så kanske ni är ensam. Alltså ni vet det, så ta vara på familjen, ta vara på alla. Ni vet inte hur länge de finns där. För att, tänk inte bara på materiella prylar, tänk inte bara på att ni måste gå ut, tänk inte bara på nästa. Njut i stunden när du väl är med dem som är det närast och kärast. Men så länge så önskar jag att ni får en god jul. Glöm inte att kommentera ner, trycka här för att komma till föregående video, eller trycka här för att prenumerera på gulliga Fredrik. Så hoppas jag att tomtet ger dig en extra julkram. Puss och kram, glöm inte bort era nära och kära.